Vad det är tungt att gå här och släpa på möbler. Detta är ju ett typiskt arbete för hushållsroboten Manikla. Jag hämtar honom. Men vart tar du vägen? Kom, kan du inte skynda dig på? Jag längtar ju efter att vi ska få ihop lillebror någon gång. Åh, svartsjuka rasar inom mig. Här kommer lilla jag. Jag tar tag i ändan och så rask ner på golvet. In med fingret i springan upp så här. Så ja. Och nu drar jag ut den. Titta! Nej, vad liten den är. Ja, men den blir nog större ska damen se när vi börjar pilla på den här. Ja. Jag börjar helt enkelt med att sära på benen här. Så. Om damen skulle vilja vara snäll och hjälpa till genom att lyfta på sätet så skulle det vara underbart. Så. Så tar jag för fram underredet själv här, så. In ja. Och sen så lyft på ryggen. Ja, ja. Så ska jag pressa emot så här. In emellan. Så ja. Så ja. Ah. Är det tungt? Nej, det går fint. De här små runda knopparna här på framsidan, de är tydligen bara till att hålla händerna på. Ja. Då ska vi se. Då ska vi bara få in den här saken i hålet här, så. Kan inte jag få hjälpa till? Ja, men ta de där två som dinglar där, Ingrid, så ja. Så är det bara till att gänga, så. Så ska vi ha i nummer två. Ja. Så. Två! Är trean och fyran på plats? Ja, det är klart. Han har ett helt i djur! Har ni greven från Sangvin? Vi är färdiga. Det är slut med era förförelsekonsten. Har kommissarien stått bakom? Hur kan du göra så mot ditt eget barns far? Kom Nick, vi går ner i källan. Och du ska vara kommissarie. Polisbrutalitet kallar jag det för. Hela mitt liv har rasat samman. Jag ska mörda henne. Varför är det så upprört? Ja, men lilla Hedvig såg väl vad de höll på med. Ja, de höll på med lillebror hela tiden. Ja, jag ska strypa henne. Ja, men snille politikkommissarien, dere må förstå att deras kon är en moderne kvinna som inte nöjer sig med att bara gå runt och vara pen. Hon vill utnyttja sina talenter. Hon vill göra något själv med händerna. Hon vill ta tag i sakerna. Ja, men Hedvig, för fan! Alltså. Och det visste sig ju riktigt nog att när hon väl kom igång och de arbetade samman och de skruvade och skruvade så gott samman, ja, så gick det ju till slut. Dere har problem med dere må ta kontakt med en ideell förening och träffa jävnåriga kamrater. Jag ska bli sådär. Och försök att huska att vi lever i det 20:e århundret när en kvinna kan få ihop en lillebror på egen hand.